Då var vi tillbaka igen. Vad trevligt. Utan så vi... You can't imagine how Ja, men det går fort när jag håller på. Nej, inte alltid när jag håller på. Kul att du kom tillbaka, Fux. it's like a place right out of a storybook. Detta är den onda vi ska göra. Den här ska bli ond. Vad är jag för level? Ja, det var den bara stenarna. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Jag skulle snacka med henne var det ju. Beseech you for some assistance. Hello, can I help you? Jag håller med dig. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Jag var tvungen Perhaps att... if you understood my plight, you'd change your mind. Perhaps? What precisely do you need to retrieve, and why? Years ago, my grandfather, who Imorgon, fancied folks. himself quite the astronomer, Jäklar. set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Nej, men det är fredag. Okay. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Det får man faktiskt göra. I Det do är... hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Är det någonting? This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Vad är det med dig idag, Fux? Du är alldeles hungrig och ölsugen. Och... Ja, ölsugen det är man ju alltid. Det är ju snart fredag. Nej. Är det någonting mer? Allt på samma gång. Då kommer alla känslorna på en och samma gång. Jag får bara massa kläder.
Det behöver man inte göra, Kenny. Det gör man, det är du helt rätt i om du inte vill. Men vad är den då? Tjena Game Lady! Allt bra? Hur är det med ditt knä? Alltså här kan jag ju simma runt i dörrdagen. Jag ska göra en grej, jag ska testa det här. Det kommer om musik så. Må bättre. Ja, vad skönt att höra. Rodusta, men det är ju alltså från The Docks. Hon var... Vet jag faktiskt inte vad jag är. Nej, jag ska dit bort. Jag hit bort. Ut och simma mitt i natten. Det är min nya kuppen. Jaha, det var ju en prick. Ja, jag kan ju kolla på minimappen. Här. Och 3 sådana, ja det är bra. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Ska jag behålla den eller ska vi... Jag ska vara elak med den här gubben så behåller den om jag kan det. Runghilde Jansson. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did find it. However, I've taken a liking to it, so I'm going to keep it. What? But you can't. It doesn't belong to you. Finders keepers, Grace. I can't believe this. Father's stupid oath just cost us a priceless family artifact. I hope your new astrolabe brings you nothing but sorrow. If you can even work out how to use it. I knew I should have done the dive myself. Father's wishes be damned. Har vi här.
Den tar vi då. Den tar vi. Den tar vi absolut. Elva redan. Snyggt. Jag pratar med han sen. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? What can I help you with today? Det måste ha upp 3000 i alla fall. I hope to see you again sometime. Vi ska se om vi kan slåss mot I någonting. never thought Ramrock's loyalists would... Levioso, incendio. Yes. Shame you're so foul. Den behöver vi. Men nu kan vi hoppa tillbaka då. Nu har vi nog gjort. Jag kollar på quest först. Hogwarts. Ja, vi kan hoppa dit då. Alltså innan satt jag frös, nu sitter jag nästan och svettas. Scrope? Who is Scrope? Fan, hur fick jag detta uppdrag? Jag kommer inte ihåg alla uppdrag jag får. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Aha. Levioso. Jag kan bara lyfta den, men... Nej. Revelio. I've always said that travel broadens the mind. Jag tror inte jag kan göra den än. Så vi måste ha... Nej, jag kan ju bara göra så. Vi kommer ju inte upp någonstans för dem. Eller?
Haha. Pumpkins. Oh, I think I know just the place. Frozen med det? Ja. Och imorgon ska det bli storm här. Stormen Otto. Revelio. Incendio! Aha. Revelio. Accio. Aha. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Ja, det gjorde jag nog inte förra gången. Det känner jag inte igen. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Undermining the headmaster and getting something in return. Continue. Oh, Scrope does not intend to undermine the headmaster. In fact, Scrope wants to surprise him. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how Han do var you så varmt här en benefit if I del. find the pages? Scrope believes that a treasured black Ja, men family det var ring riktigt is also vårväder in the i grotto. helgen som Scrope wishes var. to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. How did you know that I'd found a book? And that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Aha. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Ska jag avvakta med det? Jag tror jag avvaktar med det faktiskt. Händer det något speciellt på jobb eller allmänt? Vet du vad? På vårat jobb just nu så finns det inte någon dag som är speciell. Så länge vi jobbar och ser glada ut. Alltså vi har fortfarande varslet på så det är ingen som
Och den. Den ska vi gå. Och den jag vill gå. Innan jag gör lite andra saker. Det vet vi inte än. Det är ingen som säger någonting. Det är lite frustrating. De säger att de väntar på någon påskrift, men vi har väntat på den länge, känns det som. Jag tar den då. Så att just nu är det bara vanliga dagar, om man säger, för vår del. Och man går bara och trövar runt. Gör man det man ska. Och det är det viktiga i mig. Jaha. A map. Det hade jag ingen aning om. Slipper man ju springa runt på nätterna ibland. Om man får springa. Man lär sig något nytt hela tiden. I hope you were able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. Jag gillar det ordet. The disarming charm may often be Expelliarmus. all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Ja, jag missade den där. Jag tyckte på R. Klarar jag den? Då gjorde jag. Good work. The dummy is here if you Jag wish skulle to egentligen stay and beställa mat, men jag practice. tror jag skiter i det. Jag är inte hungrig. %, det är bra. Professor, do you have a moment? I do. What is it? Never mind. Actually, perhaps another time. Perhaps. Good to see you think things through. Ja. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one. Anus låter det som säger. Handy resource indeed, your field guide. Revelio. Ja, vi kan ta lite upp henne som då. Hello, Zenobia. What did you need help with? I need someone to collect my gobstones that have been hidden in very high places all over the school. Så var det ja. Jag har hittat en. To requests. Ja, vi springer hela vägen. Då löser vi detta. Det kommer bli lite så här småquest. Man måste lösa vissa saker för att gå vidare med. Och vi har all tid. Det är bara 7:30 så det är...
Hoppas inte ni ska sova än. Jag ska hitta en sån. Revelio. Here. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Ja, vi ska hitta gobstones. Revelio. Here. Det ska vara, men är det ni då? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Stekte lite falukorv, knackade på dörren, fick ny styvade makaroner. Ja, du fick styvade makaroner. Styvade heter det. now? Revelio. Ja, där är den ju. Here. Så har vi den. Jag vet inte hur många jag har nu. Jag börjar med... Så går vi här. Kolla här. Expelliarmus. Ja. Incendio. Ja, det är helt... Jag håller med, det kan du. Det där och stekt falukorv, det är underskattat. Det så här riktigt så här, lite knapestekt, nästan som bacon. Inte knapestekt, men... Det är riktigt nice, så jag kan hålla med. Här igen. Ja, bara sen flög och satte sig.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Det är en till här. Leviosa. Ja, jag hörde inte vad du skrev en sån gång också. Hälften av orden försvann. En till sån. Bara flyg, för då sätter den sig där den ska vara. Det är bra som fan. Den ska vi göra. Det var mycket kvar. De här enkla grejerna kan vi göra sen. Kolla här. Kolla här nu. T. Så är det där. Nej, det är inte den för fan. Jag tittar inte. Jag gjorde det helt fel. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. En kvar. Hoppa dit då. Så gjort färdigt gobstonesen, så tar vi nästa grej. Vi har en ny spel innan vi går in i den grottan. Och här. Bara flyger de, bara kommer till mig hela tiden. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I'm afraid I can't tell you, Lenora. You guessed. You should have worked it out on your own. You have nerve. Especially since I'm the one who told you about it in the first place. Detta hade Jan-Olof gillat. Imagine solving a riddle that I mentioned and then not telling me the answer. Practically competing with Amanda to see who's a more infuriating know-it-all. Nej, jag ska ha den nu. Bäst. Inget grej. Tack, Boogie. Tack. Vi har pratat om det så länge. Speciellt det här med lite dill eller en dillkant. Det är ingen som förstår sig på det. Såg jag någonting mer? Såg jag ett papper? Såg jag ett papper? Jag kan ha missat det. Jaha, det var han som gick runt med en sån. Sprang inte här innan. Nej, folks, och åter nej. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Var är den då? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Var det en till här inne någonstans? Revelio. Jajamän. Here. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her.
Kommer du springa här sen. Just det folks, det är nyttigt. Den här ska vi ta. Då har vi 1 och har vi 2 där, okej. 15 plus 2 är 17. 6 då. Det är en 9, 8, 7. Ödlan på den. Nej, på den. Och den är 9. Och den är 3. Det är 12. 6. Nej. 7. Det var den. Jajamän. Ny handske. Plus 1, alltid plus. Tar vi. Nej folks, så kan man inte tänka. Jag vet att öl och burgare är onyttigt, men det är så gott. Revelio. Ja, fick vi igång det. Can't imagine how Ja, vi har en till här vi kan ta. Nio. 1 plus spindel är 9. Och lyser snart. Det är ugglan där på... Ugglan på 1:an. Den alltså. 13 plus 3 är 16. Fem. Och är det... Den här konstiga spindeln. Jag vet inte om det är spindel var det. Den i alla fall. Så kan man visst tänka. Trötta på det här. Här kommer jag i full karriär. Och ett jävla rännande. I hope you've had more luck than I did tracking down Ja, men. Hello, Zenobia. I found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Antingen ska vi ha betalt för dem. I'm afraid I've decided to Ja, det- keep them. That'll teach Det you är det to jag stick glömde up innan. your Jag kunde faktiskt ha classmates. betalt och då kunde jag tagit det. You'd keep my prize collection for yourself. Yes. Finders keepers, I'm afraid. I knew it. You're just as bad as everyone else. I hate this school. You'll all be sorry when I learn some more spells. Ja, lär dig det då.
Snyggt. Vad har vi kvar då? Vad pratar man då? Spare a moment? I could use your help. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often Jo, a matter folks. of circumstance. Nu I'm tänker vi going to så. presume your reputation is in fact En hamburgare warranted, med extra in mycket which ost case, och you are bacon. precisely Oh. the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit Ja, that. gå in på Berthet Burgers och så kollar du på Anyway, to make matters worse, Luleås I stupidly blurted skrovmål out tror jag that det I heter. must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I Ah, shall ja. be forever in your debt. Så gör det här med innan, eller ska vi Hidden ta in herbology i corridor. grotto? Sounds intriguing. Solving a riddle that I mentioned and then Revelio. not telling me the answer. It's impossibly Hon är fortfarande sur. Ha! Jaha, där kan vi inte gå in ändå. More fun in our dormitory. Ser jag så här. Jag tycker fel hela tiden. Ja, alltså de andra heter London och New York och allt. Men sen finns det Luleå med. Jag vet inte om det är bara för att de har startat i Luleå någon gång. Hello, Mother. Kan ha varit så. Är det någon som vet så... Incendio! Once my sister said in house everything I thought were best. Och vi ska ha... Den sen. She never even wears it. Revelio. Revelio. Det var ingenting här. Här ska den vara då. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Incendio! Ja, man ska ha in i knappen. This
This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Det visst lät en dundergo. Lumos. Tror mig, det är den jag köper då när jag säger att det är Seems to thrive från in bäst. Det är darkness. bara den. Perhaps it doesn't care for light. Incendio. Lumos. Reparo. Lumos. Ja, jag måste gå in här. I nu. imagine Där a är piece det. of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Ja. Men visst lät den god i alla fall, folks. Det kan vi hålla med om. Och så är det, vad är det, 6 skivor ost, bacon, dubbelpuck. Revelio. Ja, det är ju den nedgången där. Vi är tillbaka till han. Alltså, jag tycker detta spelet är... Jag tycker detta är kul. Ja. Jag sitter och kör detta. Alltså man fastnar flera timmar, bara rinner iväg. Men klockan är ingenting igen. Bara barnet. Du ska inte göra Have you han found känd. anything Du ska vara to, onda. prove my bravery? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a Eller om vi giant får pengar venomous för det. tentacular. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Oj. Now that I think about it, Puffskein Dunkeen, I think I shall keep this. You need to overcome your cowardice. You can't be serious. This is awful. I don't know what to do now. I'm doing you a favor. Disappointment like this will encourage you to become a stronger person. I don't Oh. need to be stronger. I need to be left alone. Even Zenobia Noak will make fun of me now. You've wasted my time. You're Oh. not who I thought you were. Nej, Should never have trusted you. det är inte jag som har gjort den här. Detta är Kenny och... vad heter han? Kenny och Jan-Olof som har kreatat denna. Och då skulle vi vara elaka, så nu är vi det. Nej, det passar ju inte. Det ser ut som en buttplug. Den tar vi. Quest. Har vi några roliga quest kvar? Ja, den kan vi avvakta. Men vi tar den då sen. Vi tar den nu. Jag ska åka och sälja grejer. Vad fan gör vi det? Har vi dagtid? Det är lite roligare.
Vi hoppar till Hogsmeade. Tjena Noma! Hur är läge? Säljer här borta. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hello there. In the market for potions, are we? Nej, jag vill sälja. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. Snyggt. I hope to see you again. Farewell for now. Jobbar du natt eller? Usch. Stackars Noma. Nu ska vi följa det questet. Ja. Om inte hoppar ner här kanske vi får alldeles så brant, ja. Lite börjar 6:30 i morse. Jag har varit hemma en stund. Ska jag iväg och jobba här. Men är ledig imorgon. Okej. Ja, men då var det jag kan inte göra så med faktiskt. Ja, jag kan inte hoppa heller bara för det var... Iron Maiden. Tack så mycket för att du följer mig. Det är grymt, mannen. Aj, men... Hur många är ni? Nu sitter jag fast där. Jävlar vad rädd jag blev. Ja.
Det gick hyfsat i alla fall. Jag är inte jätteduktig men... Tack Norma och jävlar någon håller på att bajsa ner mig. 20 000 kanalpoäng. Ja. Och tack igen Iron Maiden som följde. Huga mig! Först bajsnöjd att det var så många och sen bajsnöjd för att Norma... Jävla Norma. Säg nu inte att det är massa jävla såna här. Nej. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Could it be? A visitor? Ah! Det är detta vi ska göra, Kaj. Det är olika för olika team är det ju. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? The house elf named Vi Scrooge hörs Norma, tack som fan för att du said I kikade in. might find a black family Jobba ring lugnt. here. Ta hand om Sorry det to mannen. say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I must insist that you give them to me at once. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages? Det kan vi göra. I Jag kan inte suppose bry if mig om de that's the andra. only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure Iron the pages Maiden are still var tucked in my waistcoat. coolt namn. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Ja, spring då i vattnet. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. Phew, that boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Han bara ska gå för det. Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves.
Kan vi ta den nästa gång, men vi hade något nytt här nu då. Quests. Jag hoppar tillbaka här nu och se vad jag ska. Hoppar till fel tower faktiskt, så nu. Jag är inte Ravenclaw. Och den är låst upp, ja. Jaha, den kom upp nu, okej. Då ska vi bara kolla igenom allting här. Har vi påbörjat så. Och bort alla de här. Detta är ju det värsta, för det är alltid man har hittat. Så. Den är det med. Den tar vi och så kör vi nu då. Se om jag hinner gå och pissa med den. Ett riktigt quest. Ett bra quest faktiskt. Det är mycket spindlar, så gillar man inte det så ska man inte titta. Men jag stannar där så ska jag bara gå och pinka. Ska vi se. Är ni redo? Vill ni göra detta eller ska vi skita i det? Ja, jag kör i alla fall. Vi får gå och lägga det annars. Ja, det är ju inte jättesent också. Men man har rätt att tycka att det är sent ändå. Har vi ingenstans vi kan... Jo. Fick vi lite hjälp.
Här har vi inte varit till Forbidden Forest. Jag ska inte orka bråka nu här. Ja, det har man gjort någon gång så här. Man har ritit till för att, vad fan ringer ni för? Revelio. Inventory, vi fick en ny. Ager är det för fan. Plus 26 i offense. Jajamän, tack. Ja, och då... Mordin ska du inte skälla på. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Ja, men... Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, Ja, den är bara 8, and, snälla if I vännen. recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. En fråga Fox, Thank you. är det för mörkt eller syns det när man spelar? Surprising how much of this Kenny is tycker det är bra, men jag rather litar inte alltid på honom. unfortunately coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Nothing to do now but keep going. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Okej. Här så då. Ja, du ser i alla fall. Det är det jag menar, det är det viktiga. Tack. Då är det inte för mörkt. Då har det Kenny rätt fan också. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. Intramuros. Tack folks, tack. Det är dig och Kenny har med, och nu ska vi se. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. But, are you quite finished? It was pitiful. No! I won't rest. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Jo, men jag tänkte om det var för mörkt. Snälla Fox. Ja, du menar så. Ja. Ni är för I wonder trevliga. how big this place is.
kommer vara mycket spindlar. That must be where this one leads. Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will not be through this. Jag kommer inte behöva... Nej, det är inte den. T. Den kommer jag inte behöva nu. Jag kommer inte behöva Repario, så vi tar... Hej där. Ja. Det är ju som man kan åka fram och tillbaka så kan man I wonder if I can move that platform somehow. få saker, tror jag. Jag vet, du hade nog sagt till innan också så att jag... That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. Nej. Nej, jag vill inte synas idag. Imorgon kommer jag att synas, tänkte jag. Jag tänkte att jag skulle köra lite på helger. Jag hoppas det är okej. Jag tar den hatten. Jag tar allting som ger mig skydd. Kommer hit ner. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Ja. Och jag vet att du hade sagt till Fulks med. Jag skäms för att jag frågar. Jag kommer aldrig fråga dig. Jag bara ska. Nej, men imorgon blir det webcam. Vi kör det på fredag, lördag. Och det är nu någon som vill se mitt fula anlete. Jag behöver pengar. Jag kommer snart bråka med dem igen.
Whew, it's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Here. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Vad frågvis, jag gillar det. Men det är bra, folks. Nu kör vi. Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Men så går det med. Incendio. Men jag är oftast frågvis, folks, det vet du. Jag gillar också när du ställer frågor. Du har mycket bra frågor. I'd have thought Jackdaw. Jag kommer vi hade haft massa så här. Jag körde vissa dagar. There's Vi no bara... sign of him. Accio. Nu ska vi se här. Vi ska... Ja, den har jag tagit. Är det dit då till... Nej. Jag ska kolla. Var det inte här någonstans man kunde hoppa upp? Nej. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Mm. Here. Och här var ingenting, eller? Jo, här. Incendio. Det kommer ju rätt. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Fan, måste jag på dass igen? Vad är detta? Ja, innan det kommer mer grejer så kommer jag. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
Ja, men vi hade trevliga konversationer då, om jag ihåg. There it is. Ja, och nu kommer morsan spindeln med. More spiders. These can't be what the head of Richard wanted. Här kommer mammas spindel och pappas spindel. Jag trycker på fel knapp så. Nej, inte dig. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Så, ursäkta mig. Jag pinkar, jag dricker. Alltså nu tror jag jag sitter och super. Nej, jag dricker vatten och monster. En och annan cola dricker. Alltså jag har börjat törstig nu det sista. Jag har säkert diabetes eller någonting. Nej, inte jag ska göra så här först. I'll need to look around for the symbol. Jag lägger upp den på fickan. Nej. Det var bara... Ja, vi får köra det en dag med. Jag tänkte nu när jag fått 130 följare. 131. Jag måste köra en långstream. Vi kan köra så här. Kan vi sitta och snacka bara bajs med. Must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Nu ska vi se. Har vi de bästa grejerna på oss? Sämre. Unlock. Sämre och sämre. Sämre och sämre. Ja, men då kör vi detta. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Expelliarmus ought to disarm the brutes. Aj. Nu är vi körda. Nej då. Ja, den är ju riktigt bra att inte använt den innan. Ja, nu så. That's unnerving. Ja, jag är grym på detta spelet.
Nu kör jag på easy så alla vet om det. Så jag inte får höra det sen. Ja, jag kör på easy för jag är kass. In Gringotts and the restricted section. Where am I? Alltså detta spelet är snyggt gjort. Det är mycket bra story. How am I being protected? What sort of magic is this? Ja, skostorlek, okej. Ja, men det är kul att vi hade de frågorna. Vi får köra det. Se om vi kan göra det på lördag. Sitta I hela can dagen only och hope spela. this magic protects me until I'm able to make my way out of here. Jag tackar alla som är inne och följer. Ni är så jävla grymma. Så det är... What is this place? Nu pratar vi med han. Vad är det för jävla hatt? Can it be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised Vill to du see knäcka en öl? someone so young Ja. standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started. Ja, det är Hogwarts. roligt du folks. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. Jag gillar namnet. We och have bilden. much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Coolt. Äntligen fick man talents. Alltså det här väntar jag ju på så länge. Och de första man ska är den. Och den. Sen tar man den. Jag gillar även stealth. Jag brukar ta... Då sparar jag lite sen. Ja, det kommer jag ihåg folk faktiskt. Ja, men alltså vi svarar på allt. Sen vill man inte så ska man absolut, det är inte sådant jävla tvång. Vill man så vill man, vågar man så vågar man. Blir det tvång då blir det inte roligt heller. And the map chamber. Och det är det Why det ska would I vara. need the book? Kolla här. Där. Nu ska vi se. Nu ser han mig. Kolla här nu. Då går vi hit bort. T. Jag tryckte givetvis fel. T. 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 Och nu kan jag lägga dig där. Dig där. Och dig där. Då tar vi F1. F2. Och då tar vi 1. Osynlig.
Då ser inte den kistan oss och då får vi 500 i staden. Och det är bra. Tips till de som vill spela nu. Lumos. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Åh, glasögon. Ja, bättre i alla fall. De kan bli bra när vi är 15. Nu är 14 har jag gått upp i. You need to learn Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Hej med. Jag ska bara ta den här först. När man väl får den så gratis. En till. Ja, men den kommer sticka till... De åker till där de ska vara och då behöver man inte springa efter dem sen. De skulle väl hit då antagligen. Jajamän. Jag blir inte upplevd som prisa för en annan. Det var bara... Jag har helt rätt, folks. Bara den är kul. Alltså det ska vara kul med. Så man bjussar på den så att det inte blir... Vad jag säger. Det får inte bli tvång. Då blir det aldrig roligt. En till. This stairwell looks promising. This looks like the portrait from the map. Vänta. Now, where's the treasure? Accio! Får vi den med? Fan vad gött. There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Har du lyckats göra fler här? Nej, så jäkla bra spelat det alltså. Nej, vi kan ta den sen. Jag kan inte lite efter dem. Vi kan ta en dag där man bara springer och letar grejer. Det är lite kul. M. Vi ska till vårat. Vad har vi våran? Det hade vi den. Ja, vi ser det så, folks. Jag kommer fortfarande ihåg när vi alla trodde att det var en pojke. That's it. I'm making good progress with these tokens. Snyggt. Det var så många där. 3 stycken på en gång. M. Ja, det går skitbra, Kenny. Alltså, jag kom inte jättelångt. Och detta var ju vi skulle hjälpa. Att ni skulle vara med och välja, men jag vet att det finns folk som inte vill vara med. Så att...
Vi börjar med flying class. Kan vi göra. Har du vad tittar du på, Kenny? Vad gör du? Har du inte tittat på mig bara? Jag kommer köra en stund till för jag kommer inte laga mat idag för jag är inte ens hungrig. Så jag kommer köra en liten stund idag. Om det är okej för er. Ni ska gå och lägga er. Ja men det är klart du ska göra det. Alltså fastna, kommer du loss då? Det är jobbigt om du inte kommer loss framför till. Jag är så jävla rolig. Varför är jag så jävla kul? Ja det är perfekt, jättebra folks. Vi har pratat mycket i minnen jag och folks. Hon är grym tjej. Nu när vi vet att det är en tjej. Ja hon har sagt det i alla fall, vi vet ju inte än. Pågadös, precis. Kan vi hoppa dit då? Så jag flyger med detta jävla... här kvasten. Jag hoppar dit. Så går jag pinkar. Jag kommer. Handy resource indeed, your field guide. Almost got away with it, okej? Okay. Jag har ingen aning vad det är. Det låter säkert coolt. Nu ska vi ut och flyga. Everybody grab a broom and we shall get started. Vi kommer längre och längre, alltså det går fortare och fortare nu. Mr. Clotten, your attention please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, Det här jag ska testa a means på of med handkontroll transportation. sen. Jag tror detta kan vara This lättare I med fear handkontroll. some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. Okej. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Så jag duger inte längre, Kenny. Jag skojar. Vi ska ju in i ett fängelse. Vi har ju hållit på med det. Vi måste lösa det. Now, your turn. Up, you stupid ratty school broom! Up!
One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. Nej, inte just A nu. gust Folk of ska wind göra will throw you pannkakor right nu. off. Inte pannkakor. And Det hade varit if you gött. hear my whistle while you're in flight, Jag ska öppna mitt ground våffeljärn yourself snart. at once. Jag har inte öppnat det än sedan jag köpte det. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take take some care. getting used to. The brooms are school property. Wish I had my I own want them broom. returned in one piece. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What have you? Hello. Nice day for a flight. Good, I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Ja, man får inte reda på det att man kan köra. Whoa, our aquatic Nu är president musiken bra likes to här. make an appearance once in a while. Very good. Did anyone else see that? Oh, well done. Have a moment. Snyggt! I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine Fan, jag you're ska ready for jag something måste a höra med bit farsan. more Han har ett bra. challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Ah. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. Nej, men det sitter av pulver. Man ska göra det funkar det. Det är ägg, mjöl. Och sen ska du i lite antingen någon typ av antingen vichyvatten eller tar du Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? Jo, nej, men skulle du ha sockerdricka i eller någonting. Vet du varför? Det blir frasigare våfflor. Jag gillar frasiga, jag vill inte sega deg i. There's the famous bridge. Think of all the magic. Säkert holding jättebra it där, men jag vill göra up. från I mean, grunden. look at it. And the owlery. That's a bit just of det. solid architecture, isn't it? Flying dips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour. Det är som att göra pannkakssmet. Typ.
Jag vet inte vad skillnaden är. Vet du Fox? Är det någon skillnad? That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Looks like he's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points. Det will be kanske är taken det from Fox each of som är you for problemet. not Man har nog inte following lika my mycket slösaker. instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this Jag class tror inte because you're still not showing yourself, or Rollskillnad, frankly, men- your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Ja, jag ska testa det. That was some rather good flying. Ja, jag köpte ett nytt Meritix. Är inte det? Sorry about that business with Kagawa. But you have to admit, Vi those pratade views om were det så worth it. beställde jag ett. Jag ligger fortfarande i lådan. Perhaps. But we did get in trouble, and Kugawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd Ja, see ja. us. Skitsak samma. But it's no matter. Alltså jag gör Seem våfflor at så home ska on du a hit broom. farsan en dag tänkte jag. Bet if you had a fancy model you could fly laps around Imelda. Ja, för mig det var något sånt där. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Ja, så snyggt. Då hoppar vi till Hogsmeade och ska vi köpa en broom. Jag har lite att göra här. Vi har pillar med. Jo, jag har för mig det var så med folk faktiskt när vi satt och tjötade om det. Och det går att göra varma mackor i våffeln med. Man behöver inte ha en smörgåsgrill. Kanske är smidigare med en smörgåsgrill. If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Jag gör med. M. Ja, vi ska dit. Revelio. I have an idea. Jag tar allt sånt till först. Alltid tar det först. Nu kan vi prata med dig. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able Så to come var in. det ja. Jag har för Shop's mig det var been något sånt closed since först. trade Ja, routes were disrupted. du ser. Had to Du snackar travel min as far as minnen London igen. to meet with my supplier. Så kul. And I've only just returned. Det måste Thankfully, with skilja för inventory. det smakar I ju presume you're in inte the market närheten for a av new likadant. broom? Ja, någonting är det Rare kan units givetvis. available. Ember Dash, Silver Arrows. Alltså pannkaka mer Wind Wisps too. No matter what socker broom you som choose, you'll be pleased. They're all Foxar. exceptional, both in quality and performance. Någon har vaniljsocker, har inte de det? Någon av dem. Eller har man det i för att göra bra mat? Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around, thank you. What are we looking for today? Okej, nu får ni vara med och välja här. That item is of the highest quality. Ska vi ha den? Ska vi ha den? Den ser ju lite tråkig ut.
Han kan ju mycket godare. Jo, men våfflor är ju godare. Det är ju mer en till kaffe och sånt. Om du hänger med vad jag menar. Ska jag den? Jag har för mig jag gillar det. Den kommer jag ihåg att jag gillar, har för mig. Den. Vilken tycker ni vi ska köra? 1, 2, 3, 4 eller 5. Skriv i chatten. Näst sista. Det är den. Den tycker jag med. Och Fux. 1 eller 4. Då är det fortfarande 4. Är det någon mer som orkar skriva? Ni behöver absolut inte göra det. Då köper jag den. Första. Andra. 3. Ja, 4. Ser man väl. Ja, det blir det. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Jag ska se om jag har något att sälja. Den kan vi sälja. Nice doing business with you. Så länge det är rött neråt så säljer vi. Den säljer vi inte. Den säljer vi ju inte. Och den säljer vi. 4 000 kvar. Bra. Tänk på detta. Hitta så mycket pengar här, för det kommer kosta sen. Certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class. They all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements. Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Ja, That sounds intriguing. den tar vi. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Då har vi 2 stora quest att göra först. De här kan vi vänta med. Det är inga panik. Vad är det? Ja, hans delivery, det kan vi vänta med. Ja, men den är snygg, jag lovar. Quest, vi har ju stora quest att göra först. Den tar vi först. Den vill jag ha. Nämligen. Då tar vi en. Och så hoppar vi till Hogwarts. Det är närheten i alla fall. Och de här glasögonen och de här hattarna man får. Alltså, Boogie, är du sugen på det så tycker jag du ska köpa det, men nej, det är neråt, ja. Det var neråt, för fan. Once a coward, always a coward. Just ask Duncan Hobhouse. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Och vi får vårt egna rum här nu, för fan det här är kul. Vi odlar och göra egna potions och det är grymt.
Forgive me, the headmaster. Ja, glasögonen är snygga med. Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Eller hur? Ja, jag vet. Det är inget billigt spel. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ja. Oh, okej. Det är ett fel. Alltså jag kör på is och så. Jag är hungrig och frusen. Ska du fixa mig lite heta nu? Now, cast Evanesco on those chairs. 3. Varför trycker jag alltid på fel knappar? Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Ja, precis. Men den börjar, den beställer jag imorgon. Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Så, nu ska vi gå vidare här. Det här rummet är så jävla fräckt alltså. Revelio, can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Sen kan man hålla på och fikta och dona. Du kan få massa grejer här säkert. Men jag känner att man får så mycket andra grejer sen. Hope this isn't as precarious as it looks. Nej, jag orkar faktiskt inte hålla på. Stänga fönstret. Ja, vad händer då? Revelio. Kommer grannen in och... That's not helpful, you worthless pile of tin. Man kan ju hålla på om man vill. Jag känner bara att du får såna här grejer. Alltså du får grejer hela How tiden. does anyone other than a house elf manage to get around in here?
Det finns lådor att ta, men ja, orka. What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and Revelio. find out. Ja, man kan ju hålla på, men jag orkar inte. Vi tar och hittar... Vad känner vän? Ja, det är 3-rättersmeny precis. Och det är så gött alltihopa. Alltså jag orkar inte ta allting. Alltså du får mycket loot du kan sälja. Du kommer hitta så mycket kister. Du kommer, ja. Nej tack. Jag orkar inte. Gick jag fel nu? Ja, det gjorde jag. Okej, vi kommer tillbaka. Jag ser hur bra jag är på detta spelet. Vi ska alltså hitta dik och det kommer vi göra här borta snart. Revelio. I hope that house elf can find us in here. Här är det vi ska gå. Jag tar fel håll. Tänkte det. Jag tänkte vad fan så här långt var det inte förra gången. Där har vi han. Yikes! Careful! Huh? Oh, Ja, vi är färdig till det. Ja, styrman har ju fixat den. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. Varför ska du ha glass imorgon? Och våfflor och vaniljglass. We believe you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be Käften Kenny. Jag visste att det var våfflor. The room of requirement. Jag hade det på känn när du sa det, glass. It's unplottable, so won't appear on Ja, det är gott. any map. Det är gott. Jag håller med dig Kenny. Most Det har happily du by accident, riktigt if smaskigt. ever. Deke's seen students in need of an extra file Så for gärna en potions god stumble sylt upon till. the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the room of hidden things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely. Åh, as you det går need ihop. it. Tyst nu The Fox. room will do Se the hon rest. som äter dill. Det går inte upp. You've given yourself quite a canvas to work with. Om du är kvar Bogge, vad tycker du om spelet när du ser? I look forward to seeing jävlar what vad you do rapad. with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing.
One should always understand the effect Det är likadant som which one is clothed. Jag har ju en. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk. Säljer vi den. Bra. Valuable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. Jag håller med Kenny. Nu jag tar Kennys plats här. Provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a Sluta nu, Fux. Lägg av med det. Det är ingen som tycker det är gott. Inte någon. They list the ingredients or Jo. resources needed Ja, man to kommer conjure få en a stock. particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing Ja, objects det har jag in faktiskt the sagt. room, such as Och the det står jag chairs you för. vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. Det står jag för, Fux. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. Ja, jag håller med You dig, should find both Bugge. Det är familiars since they'll skitgrymt. resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions. Nu gör jag bara början också på den här nya gubben, så att det kommer ju mer, alltså man får möta bossar och sånt sen med. Så att. Här har vi ju, kan låsa upp någonting. Ska vi sätta E här så? Det tror jag gör. Vi tar F3. Potting table var det med. Kommer alla ihåg, är det den? Ja, det är det. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have and seems to know its every nook. Jag tror han var sugen på att köpa det i alla fall, We Bugge. discovered this room together. Men han undrar om man ska vänta tills det blir billigare, och det är ju också ett alternativ. Men när blir det billigare? Jag vet inte när de gör det I shall billigare. let Deke tell you more when he's ready. But again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Ja, du är grym, I Kenny. will be sure to Verkligen. speak with Deke if I need Boogie. anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room.
Tänk nu på att jag kör på Easy Boogie. Då går det jag klarar inte av det You andra. should be proud of all the potions you've brewed. Så jag spikar med henne igen. Vad är hon då? Där. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Jag har hur mycket moonstone som Good. helst. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Ja, men Why skiter don't you i. try it on the walls and floor? Nej, inte rugs. Det är ju själva... Måste sätta ut 5 sådana typ. Ja, det satt ju snyggt. Ja. Dee cannot believe how many beasts you have here. Floor decoration, okej. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Deke hasn't seen this many plants here before. Good work. Oh. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell Vad will helvete allow you man får to lära sig customize grejer här. any conjured item. You can change Vi the kör colors, på. patterns Jag kommer and att lägga mig vid styles of your 11 idag. furniture to suit your taste. Känner jag. Let's get started, shall we? vi Watch på? closely as I demonstrate how to perform Så länge ni the är på altering så kör jag till spell. 11. Minst. Just aim Ja, du är your elak, wand Kenny. at any conjured item and perform the altering Vill jag titta på dig så tittar jag på dig. customize it. I have some questions about alteration, Professor. Jag bara Yes. skojar. Jag bara skojar, kan du veta. Thank you, Professor. I have no more questions. I'll be here if you need anything else.
Jag har ju fått en ny. Vad dum är. T. On size av någonting, okej. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. Okay. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony. Well, I cannot believe how many pieces. your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambiance. Of course. What sort of overall look most Det går jättebra folks. Jag håller på att lära mig bara att göra rummet större. Detta är tråkigt. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Vad kan vi göra i mikron? Nu läste jag. Nu läste jag. You needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Så jävla grymt. Så ännu större rum. Så nu är vi stora. Där vi kan sätta och odla grejer. Så gör vi våra egna potions sen. Det är så grymt. Bra, så stort det blev. Ytterligare ett rum. Jag ber om ursäkt att jag rapar så mycket, men... An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you Nej, need more vattnet space tror jag han for menar, spellcasting. Kenny. Fox. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. Vi kan nog göra nullarna där också faktiskt. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Ja, vi har ett nytt rum. Detta är det minst vi behöver tänka på. Off on another adventure, are we?
Då ska vi se. Vi ska tracka den med så. Nytt med han, okej. Over here. Jag vet, jag har gjort detta, jag har gjort. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Okay. This way. There's a secret passage just here. Mycket så här hemliga grejer berättas. Ja, det är så skitkul alltså. Det är ett jävligt... Ja. Köp det om ni har råd. Har ni inte råd, vänta tills det blir billigare. Så säger jag nu. Så... How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. Jag förstår dig, I wouldn't Kenny. want to jeopardize that. We used to sneak in here almost De har jobbat daily. faktiskt på en We've never been caught. multiplayer-grej på detta. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the really? blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Oh yeah. Sorrow-tecknet. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it.
That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, Det var bra I den. enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. Kenny tror jag har To klart this spelet day, snart. there's Kör man inte something about alla that spell that's addictive. småuppdrag så har Kenny kommit långt. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. Heta What's nudlar. that even Ja, mean? det är Honestly, grymt I'm fox. not entirely certain. All I Nej, jag know kör en stund is till. the whispers of an old Så ni magic som that hardly orkar är anyone else vakna. can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you Kör telling vi, me that kör vi en goblins may stund be på detta? wielding some sort of wizard Ja, magic? Nola har inte ens sagt hej än. What we're trying to Han find är out. lite And dålig this ibland. Nej, ability vad of skojar. yours, does it allow you to Denna wield this gubben magic började I med Kenny och I don't Jan know. Olof. Well, when Det you är därför do jag är know, elak. tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood Du and har Ranrock ingenting att after tänka you, på Kenny och du går I lägger dig suspect a 22. bit Ja, more ja. time practicing the blasting Du gör som curses du in vill order. Kenny. Spend as much Klockan time here 22 as you'd är like. en kanontid att And lägga sig. remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Fan vad man lämnade. Där var det. Det är lugnt Kenny. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Oh, ja. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this.
Nu var vi in nästa vänta. Vad kollar du? Vad för quests här? Acquire the focus potion, okay. As soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Vi gör den först. Ja, nu händer grejer. Det är kul för det blir nästan fullt upp. Då måste jag nästan... Ja, jag måste göra det först och sen göra det. Man vill göra alltihopa på en gång. Helst. Heta nudlar och heta Magnus. I was hoping to see. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toad. Why would you want to take toads? To a cave under the lake. And that's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Jag hoppas med det smakar gött nu, Fox. The room below Hogwarts. Tack, Boge, för att du är kvar också. Shall we? I was Han hoping säger, you'd do that. orkar inte gå och Oh, lägga. and we'll need to bring the book. Men jag vet att jag orkar idag, så att jag har en lugn dag imorgon. Så att jag kör lite längre än vad jag The brukar. room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Nej, Fox, säg inte pro-streamen. Men tack, jag tackar dig, du vet du. To think it was beneath us all this time. Ja, det är jävligt grymt spel, kan jag säga. Tack folks, alltså det är nästan så jag blir tårögd. Ingen som tycker om det om mig. This looks promising. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Ja, det är för snäll Bogey.
Ja, det är ett jävligt snyggt spel, det är det. Jag sa att bara därav tycker jag det är kul att spela, för det är ett jävla snyggt spel. If only you were here to see this. Jag ligger på ett 2080 Ti. Tänk de som kör 390 och 490. Eller ja, 4-serien och 3-serien. Jag ska gå fram. Ja. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Folks, until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. Ni är grymma som We have waited this long, Professor Fig. Hänger med. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret Jag har to sagt keep, fram till 11. I do Kör jag. know that our young friend Jag ska here köra has så mycket jag seen kan. traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Okay. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Åh, det där jobbiga jävlar. Ja, vi har mycket annat att göra. I've always said that Vi ska göra så här till att börja med. The freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. De har vi ju där, men de kan vi skita i. Ja,
Ja, den kan vi ta först. Ja, så om ni inte undrar så har jag Harry Potters musik i bakgrunden. Varför att? Varför att jag kan. M. Ja, du hörde det? Ja, det är Harry Potter-musik. Undrar hur länge någon säger det. What have you learned? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Då är det avslutat. On to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield it. Quest tar vi. Ja, jag vet precis vad jag ska göra det någonstans. Hur många här inne sitter ner och kissar? Det skulle jag vilja veta. Ja, vad som kunde veta. Få ett sug att se filmerna. Ja, det tycker jag du ska göra. Jag ska använda den. Sitt. Jag med folks snälla då. Hade varit förvånad annars. On enemies, ja det vill säga. Nu vet jag vart vi ska då få göra den. Och vi kommer få. Så vi gör så här, world map. Vi drar dit. Nu ska jag kolla först. Vad har jag på tab? Wonder who lives here. Tab. Ja, den. Jag har den. Jag har ingen Mandrake. Aha. Det gör vi inte det. Jag måste ha Mandrake för att göra det. Quest, så tar vi nästa. Ta hand då. Focus. Acquire focus poster. Och Endorius. Men Mr. Frasse, snälla, tack som fan. Det är kul att du följer. Vi drar till våran potion station. Tack Mr. Frasse. Fan, du har varit sen... Jag känner igen som älgskånska män och allting.
Grym är du. Tack som fan. Hogwarts, vi drar till våran sån här. I'd like to ask you about changing the room's ambiance. Nej. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Tack så igen Frasse. Du är grym. Jag vet. Actually, perhaps another time. Det känner jag igen. Ditt namn. Du har varit med i Skånska män och alla de där. Tack. Tack som fan. Min potion. Ja. You should be proud of all the potions you've brewed. Jag har lite att göra, ser jag nu. Nu gör vi det. Ja, nu tar vi den, så har vi lite att pilla på. Quest. Vi har... Ta gärna de andra här. Gör vi så här, vi gör så här. Vi tar world map. Nej men, ja, 50 gånger jag säger det. Tack för att så. Det är så kul när folk kommer in. Som man känner igen namnet på. Det är skitkul. Vi drar till Pippi och gör han. Ja, det kan vi göra. Ser vi någonting? Jag har sagt kör till 11, så jag gör det. Jag kommer ju göra de andra antagligen. Vi kan ta. Det får ta sin tid. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. Det var det gott Kenny. Sov så gott så hörs vi. I'd rather not deal with difficult people, but for a reward, I think I can manage. Indeed. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. Vi hörs imorgon Kenny. She's a Och talented jävlar potioneer in så her vi ska gå own ner right. tidigt och då blir jag Dare förbannad. say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Ja men snälla. Det går snabbare vägen ut ifrån stan. Vi flyger dit bort. Så gott Kenny. Jag vet inte om man kunde flyga faktiskt. Men
Jag gillar inte att du behöver ta ett sömntabletter för att sova. Det är sånt gillar inte jag. Jag är lite anti-tabletter. Alltså jag tar knappt huvudvärkstabletter. Ibland måste man givetvis, men... Ja, typ sådana saker, ja. Vet du vad jag köpte? Jag köpte till mig en... jag ser det som godis, men jag köpte Fisherman's Friends. Jag gillar till det. Salmiak, en hel låda. 200 spänn. Hallå? Madame Luong, I have a delivery from J. Pippin's Potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Oh. Frågar du det? It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Kom igen, Olof. Jag har sagt hela tiden, det är du som gjorde den här gubben, men du är aldrig inne. You mentioned that more and more customers are Jag är to så stay elak jag kan. Why? Jan-Olof. Well, I can't speak for all of them. Jajamän. But certainly my Ashwinder customers have their Det kommer en reasons. bra bit. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? What are we looking for today? This will do just fine. Thank you. Thank you for stopping in. I appreciate it. Det måste ju kolla upp. Det är bara bra idag, Jan-Olof, för min del. Jag har lovat att vara live fram till 11. What can I help you with today? What do you have for sale? What are we looking for today? Thank you for stopping in. I appreciate it.
Ja, gött. Kolla här, vi har fått kvasten, vi har fått en hel del grejer. Men nu bryr det inte mer. Nu drar vi vidare mot stan igen. Vi ska ha ju return till Pip. Alltså Perry Pippin, alltså det känns som nästan Sagan om ringen. Just det, man får inte flyga in i stan. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Nu ska vi dra pengar, va? Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. Jobba till vårat... Vi kan göra det. Vad tar han? Ja, då tar han. Är det skit? Jag vet att det är så jag har gjort det med en gång.
Ska vi dra in och köra det hårda? Ja, vi gör det sen. Så det är det folk väntar på. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. Protego! Nu kan vi åka Hogwarts och så åker vi. Dee cannot believe how many beasts you have here. Fuxweed, vänta. Nick thinks you should be proud of all the potions you brewed. Levioso! Nej. Ut och köpa. Igen. Hogsmeade. Hej på dig. Fuck my life. Att ni inte tittar på mig, jag är så kass. Jag tackar allihopa, ni är grymma. Jag ger alla en kram, jag kan inte det. Healing potions are a speciality here, should you need any. Nej, det är inte han. I hope to see you again. Farewell for now. Fan, det är den här jävlen. Vänta, vi ska ner till den jävlen. Sorry Olof, jag är kass. Men tack, du är så jävla snäll. Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours. Nej. Vad fan behöver jag? Let me know if there's anything else I can do to Quests. Och vad vi än kör så behöver vi ha det stora bordet. Let's look at what we have, shall we? Nothing like finding just the right thing, is there? Jag tar han med, får se. Jag tror vi kommer få gå upp till henne här. Jag kan gå dit med en gång.
Och ursäkta då folk som är lätt att streama. Jag ber om ursäkt om jag tycker det är lätt att streama. Jag fattar vad du menar, bara det jävlas lite. Hogsmeade, here I come. Jag ser om jag kan starta upp det igen. Ja, den musiken går i bakgrunden. Jag har en ytterligare i bakgrunden, så får vi se. Lumos. Reparo. Accio. Confringo. Reparo. Lumos. Lumos. Så tar man dem. Jag har ju för quest egentligen. Vi testar, vi kan köra det. Får vi se hur långt det kommer. Hur vi lagar det sista vi gör. Vad vet jag? Så vi ändrar sen. Jävla hora. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Nej, det är fan du i så fall, Jan-Ola, för jag är inte god. Fux är redan arg på mig. Nej, bara skojar. Det är hon faktiskt inte.
Vad fan är den jävla vägen då? Ja, jag hade kunnat springa runt. Jag kommer köra... Nej, jag nog haft du är en god gubbe. Du är godare än vad jag är. Men jag kommer köra... jag kommer testa att köra här. Det är så jävla mycket tänk på den här jävla banan bara. Jag hatar det. Jag har sett mig ta vad jag gjorde. Vi drar dit, får vi se. Vad dumt, jag kan fan flyga. Jag kan flyga, jag har en brom. Du med? Who lived here, I wonder? You've had too much fire whiskey if you think you can outdo my thing. De råkar vi med sen. Nu ska vi se. Om jag dör ganska snabbt så lägger vi ner. Men 11 har jag sagt. Jag måste nog pissa in, ja. Ytterligare Hjalmar 000. Välkommen och tack som fan för att du följer. Jag kommer stanna här för jag måste pissa. Sen kör vi. Nu jävlar. Och tack igen. Hjalmar. Grym är du. Ja, nu var det nog pratmusik. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Jag stretchar så mycket jag kan, Hjalmar. I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, Ja, det var nog fan på They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. One of the best meals I've ever eaten. Quickly now. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Well done. There must be something here. Ramrock said so. There must be something here. Ramrock said so. Focus to tell us.
här var ju skitsnyggt. No witch or wizard will be spared. There must be something here. Ramrock said so. How nice of you to stop by. Vi kommer tillbaka med. Revelio. Revelio. Ja, vi måste investigera den först, okej. Reparo. Revelio. I will draw blood. What was that? Was that your best? That was meant for me. No! What an unfortunate disappointment! You can't stop us. Not quite. Easily diverted. You won't stop me. I've been fighting since before you were born. Ja, jag tycker vi kan syssla bra, va? Var det piratmusik nu? Nej, na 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 na. Ja, jag får... Revelio. Ja, men han har ju fuckat ur. Vad gör de det? Han har ju fuckat ur den mannen. Nej, det gör sig park det nu. It's locked. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Welcome to San Bakar's Tower. Incendio.
Hello, Professor. Did you say Sanbakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to Jag blir så att jag encounter. stannar här. I'm glad för to den see är that I för was sen. correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back Jag at the testar. map chamber. Vi får se. Remember Ja, jag what kommer. you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Na. Hörde jag innan. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. This looks intriguing. Nej, jag vet inte. Då kör jag i alla fall för att se något som kommer. Ja, det får bli... Det var här jag fastnade. I've seen this before. Jag la ner det och In så Gringotts gick det unrestricted skitbra sen. section. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Att det är skitjobbigt sånt här. More traces of ancient magic. Something must be different. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. These look familiar. Alltså det är lite sjukt det här.
Was it Accio I used before? Nu det börjar bli skumt allting. Det är kul att jag har med er för att ser ni någonting så hojta till. Så jag säger ja. Incendio! What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. The room changes when I move in and out of the archway. Incendio! Men jävla rövknull. I can see a way out on one side, but when I pass through the archway, it's blocked by a wall. Vad hej jag fastnade förra gången tror jag. Jag tror det här. Jag fastnade. Det blir annorlunda om det går så här. Det blir ju annorlunda. Jo, och den går in här. Igen. I can see a way out on one side, but when I pass through the archway, it's blocked by a wall. Det är fortfarande det så alltså det här är...
Men lägg av, ditt jävla rövknull. Jag har för fan sagt det ska den stå. Incendio! Accio! Tack, det var det jag ville. More statues. Ursäkta. Incendio! Confringo! Not making this easy on me. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Jag har ingen aning hur det ska gå nu. Det här var det jag fastnade. Det här kommer jag ihåg. I presume I'm looking for traces of ancient magic. Where? Nu är det här är...
What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Seems I ought to explore this archway from both sides. Jag kommer få slåss mot de här, det vet jag ju. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Ja just det, det kommer bli en bror där. Hur fan löste jag det? So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Ja. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both Nej, jag vet ju inte det. to the other side of the bridge. Så min jävla fitta. Kommer inte längre, han kommer inte förbi där. Ja, men släpp den för helvete då. Nej, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Tyvärr får de lägga ner. So that's it. I need to use Men håll din both jävla sides of the archway fittkäft. to get the platform to the other side Du är of en the liten bridge. jävla fitta. Jag får nog lägga ner för jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Jag vet jag gjorde det och sen gjorde jag och sen... Ja, man kan ju tvinga fram och tillbaka in det. Jag vet att den kommer försvinna här. Men vi hade ju 2 sådana då. Har jag bara en? Jag skiter i detta. Vet du vad? Jag går och lägger mig. Jag har kört fast. Jag kommer aldrig ihåg. So that's it. I need to Du kan use hålla both din jävla sides of the fittkäft. archway to get Din the jävla lilla platform to fitta. the other side of the bridge. För jag kommer fan inte ihåg vad jag gjorde.
Är det någon som vet hur man kommer ihåg? Nej. Det är någonting att... Ja, det är så jävla... Nej, jag lägger ner. Vad fan ska jag sitta här för? Jävla horfitta. Men alltså, det spelar ingen roll. Som en jävla hora kan du gå in här. So that's it. Du kan även gå ut. Use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Vad sa du? Men släpp för helvete då! Är det så? Så här. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Var det så jävla enkelt som är det nu? Det var det faktiskt. Ja, men jävla rövhål! Fan. Var det så enkelt som gjorde det? So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Ja, jag hoppas vi får möta den här sista gubben.
Ja, det är så här. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Now to see what's changed on each side of this archway. Nu blir det slutboss. Är ni med? Är ni med mig? Är det någon som inte är med mig så skriv det. I like the look of this. Ah, fuck. Nu kör vi riktigt boss. Är ni med?
fick han. Jävlar, han är svår. What a relief. Tack folks. Jag har varit på väg att skita igen. Han är grym. Även om jag köper Easy så är han grym. Another pensive. Tack alla som tittar. Jag kör faktiskt på Easy. Jag kommer säga det om och om igen så inte folk får att han är grym. Nej, jag kör på Easy, jag erkänner det. Det är svårt ändå. I mina ögon. Jag sa till 11, det blir alldeles långt. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. Snyggt spel. It is bra not your spel. pain to take. Bra story. Ja. Okej, köp det. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back. Jag är så jävla grym. Vi måste kolla färdigt allting. Det är klart vi gör. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that Ja, I can't jag är identify lite tyst floating bara above för jag the vill bara last höra pencil. dialogen. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial.
You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do. Jan-Olof, tack. Are you able to tell me anything about the Du skämtar med mig. Så att. Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving... Jo, jag körde mat innan idag, Pande. Goblins? The student Ja, has Tobbe seen körde. traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault. Tro mig, det kommer komma mer mat. Det är lugnt. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter. Tack, Jan-Olof. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Before you go... Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Det blir höst. Jag kan inte hjälpa att jag är bäst. Men där kommer jag att tacka för mig. Är det okej för er? Ja, det är bra. Jag måste gå och lägga mig och sova. Tack allihopa. Tack Fux. Tack Jan-Olof. Tack Boogie. Tack Kenny. Och alla andra nya. Pandé, tack. Ja, det var inget, jo, det var lite vått. Finns, jag kommer lägga ut en stream på det, men det var ingen som på in. Det var jag och Tobbe som körde. Tack alla andra, och tack Iron Maiden som blir ny följare. Ha det nu gött. Hjalmar för fan, jag får inte glömma Hjalmar 00000. Han har så många nollor så jag vet inte. Tack Hjalmar också som en ny följare. Iron Maiden och Hjalmar var dagens nya följare. Tackar för dem. Nu går jag och lägger mig. Så ni får ha det gott allihopa. Men vill ni köpa det här spelet så kan ni göra det. Ni har sett lite hur det ser ut. Bye bye.